Den här veckan är vi sponsrade av McDonalds, mm. Våra våran lilla älskling. Mm. Som är faktiskt Sveriges ledande mm. restaurangkedja. Mm. Och, inte glömma, en väldigt viktig ungdomsarbetsgivare. Ja, jag tror alltså, allmänhetens uppfattning om McDonalds som arbetsgivare är nog att det är liksom kaos och stress och att man mår piss. Och att det är jättedåliga villkor och hit och dit. Men, det som Folk kanske upplever som att det är så här, vilken stressig miljö, är faktiskt det som McDonalds medarbetare faktiskt gillar. De mm. gillar liksom det här att det är fartfyllt, man jobbar som ett team tillsammans med människor som man ofta också blir vän med för livet. Mm. Och jag kastar mig tillbaka till liksom mina första unga, unga årsjobb unga. när jag jobbade i team. Jag jobbade också i kök, jag jobbade ah. också på café, vilket är väldigt vanligt att man börjar där ju. Mm. Och jag älskade verkligen just det där. Alltså dels stressen, jag älskade lunchruschen, man var skitstressad men det var ändå så jävla kul, man ja. gjorde det verkligen som ett team och jag älskade just det här att man verkligen hade kul tillsammans och jobbade ihop. Och mm. också så viktigt med det första jobbet. Verkligen. Alltså det är liksom, alltså 89% anser att de lär sig saker i sitt arbete som de har nytta av livet ut. Alltså det kan man ju verkligen relatera mm, till. Verkligen. Alltså om du vill veta mer om hur McDonalds gör skillnad för våra ungdomar mm. så tycker vi att du kan klicka in på McDonalds.se och läsa mer om detta. Så låt inte dina fördomar göra att du missar möjligheten till ett första jobb och början på din karriär. Den här veckan är vi sponsrade av Zalando mm. som ju är en av Europas största plattformar för just mode och kläder och skor och skönhet och accessoarer och allt sånt där härligt. Vet ni vad jag eh, ska bli bättre på? Nej. Att klä upp mig lite mer till vardags. Det finns inget härligare, för jag har svårt för den här grejen att liksom man har festkläder och vardagskläder. Varför kan man inte bara vara festklädd dygnet man, runt? Oh, jag är ju bäst på det. Alltså, alltså, jag är det, absolut faktiskt. bäst på det. Jag tycker faktiskt att jag har blivit, alltså det bästa som finns är typ om man ska äta middag. Alltså även om det är mitt i veckan, mm. även om det är på helgen, även om det bara är en simpel grej med sina bästisar eller whatever. Alltså att man bara sätter standarden, man bara vågar klä upp er. Alltså typ så att man bara kommer till en vanlig middag en tisdag klädd som en fucking gala. Mm. Mm. Alltså det är så jävla roligt och det känns också som att man så här sätter... Alltså middagen blir trevligare. Mycket mm. trevligare och alltså så här nordisk design måste vi prata om. Ja som finns hur mycket som helst av mm. på Zalando. Mm. Mm. Och det finns alltså hörni, mönster, färger, allt sånt och också Sånt som Nadja och Cassandra gillar. Beige och svart och vitt. Och det kan också <laughs> Nej, men, vara otroligt tjusigt. Ja. Ja, de har bland annat Marimekko, det är verkligen ett, ett märke för dig. Visst men så Marlene Birger, det är så jag. Ja, det, är det. Alltså, det, det finns verkligen liksom något för alla bland de här nordiska Filip, varumärkena. Filippa K, så House Nadia. of Dagmar, ja. Arket, ja. Mums. Ja. Ah, tack ja. Zalando. Utforska nordisk mode på salando.se Känns som det var jättelänge sedan vi var här. Det var ju typ jättelänge sedan vi var här. Men tiden liksom, är jättekonstig för mig just nu. Alltså jag kände, jag var ju i Spanien förra veckan, måndag till fredag. Den veckan var alltså kanske den längsta veckan i mitt liv. Men också den kortaste typ. nej. nej. Alltså bara. den längsta, verkligen. Ja. Och så här, jag, nej men alltså, var ledsen. Jag, men jobbade massor så ah. jag var ändå upptagen med det. Och sen hade jag ju mitt kalas i lördags. Lilla kalaset. Det lilla blygsamma kalaset. Det lilla blygsamma kalaset. <laughs> Och såhär, men alltså jag fattar inte hur den här veckan men vet du, jag, var jag, som tre veckor typ. Alltså jag tycker hela mars har varit så. Alltså jag tycker mars har varit så här. oändligt men ändå över på 20 sekunder. Alltså jag, ah. hela månaden, jag tycker den har varit så jävla konstig. Alltså februari var man ändå så förberedd Men typ hela 2022, alltså januari, februari, mars, april, alltså nu i april, jag har bara, här, jag bara känner så här, de här fyra månaderna, senaste fyra, eller tre då, har gått så fort men också känts som en evighet. Ja. Men det är också utifrån din lilla, lilla livssituation. Ja, och då tänker, tid blir så annorlunda när man ja. har någon slags relation typ. Mm. Skit i det, ska vi prata om mitt kalas? Eller först ska vi säga att Elsa är hemma. Ja, Elsa är hemma. Så nu, idag är det bara jag och Nadja här, och det får ni mm. Klara er med. Undrar hur det kommer att gå, vi har, aldrig, har vi pratat själva? Ja det har vi, flera ha. gånger. Jag tror att den konstellationen har skett flest gånger här. Jaha, mm. är det sant? Mm. Okej. Okay. Typ när Elsa var, nybliven mamma var hon borta ganska mycket, några gånger. Ja ah, okej. Okay. Mm. Hon var väldigt trött när hon var, när hon var... i den här Sune-perioden. Ja. <laughs> Då var hon borta några gånger. Ja. Då var det du och jag. Jajamen, som höll låda här. Vill du berätta om mitt kalas, som var blygt? <laughs> okej. Okay. Alltså jag tror vi, vi har pratat om det här innan i den här podden. Alltså för inte alls länge sedan att så här, du har ju verkligen blivit den personen du ska vara nu när du mår bra. Mm. Det vill säga, dem, alltså alla som lyssnar följer väl Cassandra på instagram, snälla rara. Men i alla fall att så här, att du, när du var som mest deprimerad så var du lite mer så, skulle vara så här lite mer i bakgrunden och det passar ju inte riktigt sig med mm. dig. Och det var typ som att så här, jag tänkte på det på i så att jag bara wow, fan var sjukt att så här, hon är verkligen sig själv nu och alla i det här rummet hypar henne. Jag bara, alltså mm. när jag, bara, jag och Hanna skämtade, vi bara, ja men vi fider ju det här monstret för att vi bara hypar på. Och du bara, alltså jag kom ut ur min mammas fitta såhär. Liksom. Ja alltså, verkligen, literally. Som ut och bara, här är jag, jag är en superstjärna. Exakt. Mm. Eh, men, alltid velat vara i rampljuset. Men det var otroligt, alltså jag tyckte det var så jävla fint att det var så här. det var bara så mycket kärlek i rummet och alla var så hypade och du bara showade loss. Jag bara... <laughs> alltså jag vet inte vad som hände. Men, Grejen är att alltså jag var jättenervös. Ja jag var ju hos dig innan. Ja, så alltså hela veckan, jag vet inte om det har att göra med alltså andra, att jag inte mått så bra den här veckan och att det liksom inte kändes så kul att bara gå och fira när man är ledsen liksom, men också så här. Att jag verkligen känt någon slags nervositet över, eh, men typ inte ska väl jag, typ. Alltså jag har ändå haft kvar den ah, här känslan, ah. som jag har haft typ de här två senaste åren när jag liksom inte har varit, alltså jag har ju alltid älskat att fylla år, jag har alltid gjort en stor grej, mina fester har alltid varit lite extra, det är liksom ah. min grej, det har alltid varit så. Men de här senaste två åren har ju inte varit så, Och nu kände jag verkligen, jag sa det också i mitt lilla välkomsttal som var helt skak, alltså jag skakade, alltså det är inte likt mig. Nej. Inför mina bästa vänner liksom. Ah. Alltså jag kände verkligen så här... Inte ska väl jag lite den känslan? Uh. Och typ, vill folk ens fira mig? Ja du var helt irrationell där innan vi åkte dit, du bara jag hade även... på att spy, ja, alltså, hela vet. dagen Jag hade sån jävla ångest uh, Jag vet inte, jag tror allt var liksom, det var en blandad ångest av många saker såklart men Jag sa i alla fall förra veckan att jag skulle ha fem ombyten på den här festen Det blev tre Det tyckte jag var det alldeles var lagom, lagom. <laughs> alltså. Det var typ som att vi bara fick stopp, vi bara alltså om du har fem bit du kommer inte hinna fem Man alltså, ska lugna sig Nej. nu. Nej. Men det blev tre mm. och det blev succé. Ja, alltså det blev, alltså, vä vänta, Oscar påade det första bitet ja. och Evin och Hanna på det, det andra bitet. Ja Framförallt Evin. Framförallt ska vi säga att de lyssnar på ska vi Podcast med ja, vi det. Kassa och.. Med mig Nadia hade ju, eh, alltså vill man se mina outfits så finns de förevigade på min Instagram. Ja, så gå in på min Instagram när vi tittar. Men jag hade liksom en otroligt sexig läderklänning först. Mm. Och sen hade jag då liksom mitt i middagen ett ombyte. Där eh, Oscar då presenterade som du sa. Mm, och då hade jag liksom en enorm grön tyllig kjol. Typ. men alltså det var en logistikproblem med den kjolen. Mm. Men alltså jag kände bara så här att jag fick liksom leva ut, ja men såhär, den här stjärnan som finns i mig, förstår du? Ja! Det var så jävla härligt! Och jag älskar alla er, att ni liksom låter mig vara den personen, och att jag får vara den här självgoda galningen, att jag får springa genom rummet som en pageant queen, <laughs> Det var eller verkligen din sweet det, <laughs> det, var det var det det var! Det var ju det jag ville! Ja. Det var ju min plan, och bara så här stå där och liksom som en jävla påfågel och, och liksom ah, ja! och bara var helt liksom uppe i mig själv och alla bara står och vrålar och, och filmar och skriker. Alltså det var fantastiskt, jag hade så kul. Alltså jag, jag var så lycklig den här kvällen ah. och det var så skönt att liksom få vara i den känslan när man också är ledsen, men liksom mm. glömma det en kväll och bara haft det, hade det så jävla bra. Alltså jag är så tacksam, jag har verkligen så fina vänner, jag var så lycklig hela den här kvällen. Tredje ombytet var ju liksom det sexiga ombytet. Ah. Nej men alltså, jag kan ju spela upp lite ljud då. Ja gör det, spela upp lite hur det lät hur, inför varje. Hur, hur liksom härligt det är att ha hypande vänner, så här låter de då. Och det är med outfit nummer tre! <laughs> det var, men alltså, det var, alltså, yes you were, work that pussy! Alltså, sjuka vänner, sjuk födelsedagsperson, ja. sjuk, sjuka galningar. Det ja, är vad det vi, var var vi är. otroligt faktiskt. Men jag är jätteglad att jag fick, fick göra den där grejen. Ja. Jag är skitlycklig, alltså jag hade så jävla kul. Hade du kul? Jag hade så jävla kul. Alltså jag är så jävla roligt. Mm. Så vi blev ju, alltså jag och Hanna satt bredvid varandra på middagen och vi bara Så här, sekund två och bara fina fina vi, nu bara gapar vi redan. Alltså det är redan hysteriskt här. Vi har, inte ens, vi har knappt druckit upp välkomstdrinken. Och det är redan hysteriskt. Mm. Vi sitter redan och skriker till folk. Standard. Eh, men ja, jag hade absolut skitkul. Men jag, alltså det är det, det är det som blir när man är en sån här, alltså det är ju så roligt. Man vill ju aldrig att det ska ta slut. Nej. Men det är som att man aldrig lär sig att man bara, tjejor, nu är kalaset över. Alltså jag var så vuxen och gick hem tio i två, de stängde två. Jag, jag sa inte hejdå till någon, jag bara tog min påse med alla mina grejer och bara smet ut. Ja. Alltså jag kände mig så vuxen. Skönt för dig. Mm. För så var inte riktigt Nej, fallet. För att jag hörde hur alla bara hetsade, vi ska på efterfest, vi ska, jag bara, have fun guys. Alla var så hypade, det var ingen som ville gå hem. Nej men då ska vi på efterfest, alltså jag kände bara så här. morgonen efter bara gå, varför kan vi aldrig lära oss att bara gå hem? Det är helt sjukt. Alltså klockan är två på natten, ni har festat sedan klockan sju. Vi har det, haft jättekul. Nej vi har haft jättekul, gå hem! Mm. Nej, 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 nej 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 nej. Det ska på efterfest och det ska hållas på och krånglas och... Oh, nej men efterfest blev det ju absolut. På en privat location, på en hemlig lokal så mm. att säga. Um, uh, jag kommer hem kanske... Um, ja, vad kan klockan ha varit? Halv sex kanske? Nej, men sluta, är du seriös? Lilla blygsamma tiden halv sex. Oh, och då är det typ sånt här jag tror att alla kan relatera till att ha druckit en vodka Red Bull för mycket. Mm. Typ så, back in the days när man var mycket på spybar så bara visste man typ inte vad klockan var. Så klockan tio i fem sänker man en vodka Red Bull. Vad bra det går att sova då! Nej men Det var ju jag och helgen innan. Så Då ligger man ju som en tjackpundare i sängen mm. med uppspärrade ögon. Och panik. Och panik. <laughs> det var länge sedan jag hade så. För att, alltså, de se, även om, alltså, nu har vi haft tre födelsedagar i rad. I varje, alltså tre helger tre i rad. Som har varit hysteriska på sina olika sätt. Absolut. Men alla de här tre, jag har festat mycket, men jag har hållit det på en bra nivå så jag har gått hem, somnat. Den här, jag vet inte vad som hände den här kvällen. Det var lite för mycket av det goda. Mm. Jag kommer alltså hem, för det första så har det hunnit bli ljus ish. Och för det andra så är det så här att jag bara, eh, ja, jag kommer vakna om en halvtimme mm. och då kommer jag höra, jag kommer aldrig somna. Nej, men, så jag ligger liksom i sängen och är, kanske inte halv sex, klockan kanske var halv fem, skit i det. Och alltså jag bara, kan inte somna för att jag är så här, alltså, alltså, jag är så uppe i varv så jag bara oh. Alltså onanerade två gånger för att mm. jag tänkte, då blir man trött. Det blev du inte heller. Nej det blev jag ju inte! Alltså och när man ligger där så kommer ju lilla ångesten krypande. Absolut. Åh oh, det var så hemskt. Alltså det är typ som att jag oh, känner den nu. Mm. Alltså sån vidrig ångest. Alltså och det som är grejen är att jag brukar vara ganska bra på att låta ångesten bara passera i periferin. Men jag hoppade på det där tåget nu. Mm. Och det åkte vägen in i helvetet. Mm. Ja, men alltså tänkte bara så här, jag bara, gud du är så jävla, alltså så här. du är så jävla patetisk, varför kan du inte bara vara normal? Och gud vad mycket lättare det hade varit om du bara hade haft pojkvän och barn. Eh, men nej det går ju inte för att du är liksom skadad i huvudet och alla, alltså det var, alltså, och grejen att jag säger det här nu med lite humor, men det där var dead ja, serious ja, det är då. Det och alltså, det, det, alltså, ni vet ångest, alltså, eller du vet ångest, när det bara river en inifrån. Mm. Välbekant känsla för mig senaste tiden. Ja, och bara såhär, eh, du är alltså, helt jävla misslyckad, vad håller du på med? Eh, varför ska du leva på det här sättet? Och så började jag sakna min familj så jävla mycket, jag låg och tänkte på typ Alex och Adam och Matteo. Och, alltså, och, alltså, det var... Oh, jag bara, oh, gud. Alltså jag vet inte ens hur jag somnade till slut, men Nej. det var liksom riktigt, riktigt mörkt. Och grejen är att jag brukar aldrig gå in i dem alltså jag tycker inte att jag är patetisk. Jag vill inte ha, jag skulle, jag tycker typ inte att livet skulle vara... Alltså jag tror ju inte på fullaste allvar att mitt liv skulle vara lättare om jag hade haft ett barn, hallå? Alltså, men då... Men då var det sant. Då var men det var är du i menscykeln just nu? Uh, jag ska kolla. Mm. För det är väldigt klassiska PMS-känslor. Då tar vi fram appen. Vi fram, nej nej nej, jag är inte nowhere near nej, menstruation. Då var det bara den här festångesten då. Ja, det var kemiskt. Alltså det var, mm. alltså det var mm. riktigt jävla kemiskt. Det är väldigt lik PMS faktiskt. Absolut, mm. absolut. Men den är mycket mer rastlös den här ångesten. Mm. Förstår du? PMS kan vara väldigt såhär, den är mörk, ja. men den är lugn. Ja. Eller för mig är den det. Den här kemiska ångesten, den har någon, en släng av så här restless leg. Jag fattar. Så att man, det kliar i typ, det, alltså det, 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 är så här, det sticker i lederna och man vill bara river upp lakanet för att man bara... Uh, alltså man vill liksom lite krypa ur sitt eget skinn. Och grejen är att jag har inte haft sådana tankar om mig själv på väldigt, väldigt länge. Alltså det var, alltså, det var inte nice. nej Verkligen inte. Hur uh, var det när du vaknade dagen efter? <laughs> nej men då var det ju typ mer, oj du är så jävla bakis. <laughs> nej men alltså jag vaknade klockan ett Uh, och då, uh, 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 då facetimeade jag Elsa för hon var inte hemma. Och Elsa var så riktigt mommy, bara. Du, Sami sa att du har sovit med öppen balkongdörr, stämmer det? Du får ju alltid nackspärr när du gör det. Varför har du sovit med öppen balkongdörr? Jag bara, men jag har inte sovit med öppen balkongdörr, jag öppnade den sen någon gång typ. Hon bara, för för då alltså, de har ju balkong så man kan gå liksom i hela lägenheten. Så jag hade varit ute på balkongen och typ... För han var också osäker på om jag hade kommit hem. Mm. Um, men då hade han sett att balkongdörren var öppen och han hade sagt till Elsa, han bara, ja, alltså, jag tror hon har kommit hem för hennes klackskor är hemma men jag vågar inte gå in där. <laughs> <laughs> um, men sen kom jag upp och var alltså en... Alltså jag var värdelös. Alltså jag gick upp och la, alltså satte mig i soffan och var helt skakig. Eh, och var hemma hela dagen. Mm. Och sen kom Elsa hem och eh, tog hand om mig. Mm. Och gav mig mat. Mm. Klassisk Elsa. Eh, ja, verkligen. Men också så kul för att jag och Sami höll på. Vi bara, ska vi beställa mat? Ska vi laga mat? Ska vi beställa mat? Ska vi laga mat? Vad ska vi göra? Han bara, men du låter som att du är hungrig. Beställ mat. Jag ska äta sen. Jag höll på så jävla mycket. Sen han bara, Elsa kommer hem om fem minuter. Jag bara, ah, men Dolly, jag allt. Och han bara, menar du livet eller? Jag bara ja men typ, fast jag menar också att jag visste att hon skulle ta med sig rester hem till mig. Mm. Jag bara men det är också mycket som löser sig när hon kommer. Mm. Men absolut, det var mörkt. Så nu vill jag ha pojkvän och barn för att allt ska lösa sig för mig då. Oh, gud! Som Molly Rustas eller vad var det som du sa? Nej nej nej. Sen vaknar jag på morgonen, tar upp mobilen, går in på instagram. Och jag, Molly Rosas verkar vara en jättetrevlig person, men det första jag ser då är att då har hon fått en perfekt söt liten bebis och jag bara ville sula telefonen i väggen. Jag bara, ja hennes perfekta liv har ju inte jag för jag har ju liksom legat som en tjackpundare i den här sängen och bara skakat av ångest. Och du har så vart och fött ut en liten ängel. Alltså förstår ni, förstår ni eller så här, förstår du liksom det här svarta och det vita, alltså den här kontrasten. Mm. Men så, och gick också såklart igenom hela hennes instagram instagramflöde och jag bara åh du är så patetisk och äcklig och ful och misslyckad. Alltså det var så hemskt! Du menar att du är det inte hon? Nej inte hon, inte hon. <laughs> okay. Att jag är alltså Inget ont mot Molly Rustas överhuvudtaget, nej, nej. grattis till bebis. Mm. Men det var mer såhär kontrasten. Jag fattar. Ja, men så här, såg så fint ut. Skör liten bebis och jag var så en skör pundare typ. Nej det var hemskt, usch! Ja men, jag vet inte, alltså det har varit så många som har skrivit såhär, kan du, vi vill höra allt om festen men det finns inte så mycket att säga om festen mer än att så här det var en fest och det som var extra har ni, kan ni se i videoform, men i övrigt var det ju bara att vi bara dansade och var glada typ. Så otroligt bra musik var det. Ja, det är härligt att ha vänner Fina tal. som är DJs, hade, fick jättefina tal. Alltså yeah. fler än vad jag absolut trodde att jag skulle få. Jag var jätte, jättetacksam. Och kände mig väldigt älskad, det var fint. Men jag tänkte på att igår, igår kväll så spammade jag min Instagram med mm. vi, de videoklipp som ni hade filmat. Jag hade liksom inget material själv, så jag var bara så här, kan alla skicka allt? Ah. Typ. Så då bara gick jag loss på min story, helt okronologiskt. Först tänkte jag att jag skulle göra det som en kronologisk story, <laughs> så jag, jag orkade inte, jag bara kastade upp allting. Och jag, väldigt mycket, var ju jag och mina ombyten. Och den här divan då som jag var, den här karaktären, eller? eller var mig själv. Det jag själv. Eh, så eh, det jag reagerade på var i alla fall att när jag vaknade i morse, så hade jag tappat typ så här över, nästan hundra nästan följare. Och jag, alltså, det, är det, är, det är ganska mycket liksom på några timmar. Verkligen. Så jag bara gud, det är verkligen liksom jante-Sverige bara, nej men nu får det vara nog. Den där jävlar narcissisten. Ska jag avfölja. Men, det var ju också, väldigt många som såklart skrev så här. Alltså du är sån inspiration, jag vill, också, jag vill också fira min födelsedag, ingen, ja. ingen kan födelsedagar, alltså jag har också såhär gamla vänner som har skrivit till mig bara Du är verkligen en birthday inspiration, ja, ja. alltså är det någon som går in för födelsedagar så är det ju jag. Ja. Um, men jag bara reagerade verkligen på att oj, hur kan man avfölja mig efter de här tre otroliga outfitsen? Alltså, hur kan man vilja avfölja då För det är också så här: man kan ju verkligen dra den för att man tappar ju följare lite här och var ja, ja. hela tiden, men att tappa så 80-100 i ett bräde, då är, det, då, har det, alltså då är det verkligen så. Det är, liksom en, det är ju därför. Nej, jag skrattade verkligen åt det. Ja, men jag förstår det, men det är så sjukt att folk inte kan bara låta... För att jag tror, alltså jag tror typ att så här, din personlighetstyp... Mm. Är väldigt provocerande. Är väldigt provocerande, absolut. Men också det är väldigt, väldigt sjukt för att så här, jag tycker att att din, jag tror att din personlighetstyp finns i typ varenda kompisgäng egentligen, ja. men det är inte säkert att den personen har, får det spacet att leva ut den personlighetstypen. <här> men för jag menar så här, och det är också så här, alla vill ju inte vara den personligheten, alltså så här, alla vill inte stå i centrum, alla vill inte ha fem, tre ombyten och hålla på. Men det är så, alltså det är så himla icke normalen typ. Mm. Så då blir det typ som att den personlighetstypen måste så här lägga band på sig själv. <laughs> ja. Men du behöver typ inte det för du har så fina vänner och ja. så fin omgivning som bara, här vi rullar ut en röd matta Nej, alltså, jag tänkte verkligen på att så här, alltså tack typ till mina vänner för att jag får, alltså för att jag tillåts vara liksom mig själv på det här sättet ja. och att, liksom, att det uppmuntras på något sätt. Alltså hundra det är så fint, alltså precis som jag, alltså, vi, jag är verkligen inte den enda divan i det här gänget och så här, Nej, men, jag att, men vi men... alla liksom hypa, Vi alltså bara så här, jag verkligen tänkte på det igår kvällen Jag kände mig så tacksam att jag bara såhär Gud man ska, alltså det är verkligen så som alla quotes på Instagram säger, man ska verkligen surround yourself med liksom hype girls och hype ja. alltså folk som verkligen hypar dig, hyllar dig, eh, alltså i alla lägen liksom. Alltså verkligen. Det är så himla Alltså tidigare i livet har jag ju, jag har ju absolut känt när jag var yngre speciellt för att då var det ju, då fick man ju verkligen inte ta plats. Nej. Typ, alltså jag menar typ när man gick i högstadiet och sådär. Att, så att jag tvingades dämpa min personlighet mm. eller att jag hade pojkvän som tyckte att jag var för högljudd och att jag behövde dämpa mitt skratt och du vet sådana ja, här ja. grejer. Ja. Mm, och såhär, med livets gång så har man ju raderat sådana människor, eller jag. Alltså jag har verkligen sett till att såhär, jag ska inte ha, alltså jag ska mm. ha människor som accepterar att jag är att jag ser men, mig själv på det här sättet. Men förstår du den här platsen? Ja men förstår också hur lång tid det tar att komma till en så här... för att så här, vi alla växer upp och tvingas in i en pytteliten minimal låda där alla ska platsa på olika sätt och alla ska passa in. Men förstår du liksom hur lång tid det tar innan man bara säger, men vänta jag är den här personen. Alltså så här, så här är jag. Det är inte ett tecken på rädsla eller att jag är uppmärksamhetskort eller vilket du är, men alltså så här, det, kom, det är inte sprunget ur en otrygg Nej. plats utan det är sprunget ur så här. det här är jag! Exakt. Och jag, alltså såhär, och att förstå hur lång tid det tar att dels så här komma till, förstå att så här, men det här är min person mm. och här är de vännerna som hypar den här personen utan att känna sig så här ja, men hotade av det på något sätt eller att man bara, men du tar mer plats än vad jag tar. för det kräver ju också att du har vänner som är elever i sin person. Mm. Alltså typ som du och jag, att jag är såhär jag, inte för allt i världen vill jag ha den platsen. Alltså så här, jag är så helt Nej och det vore ju helt galet om, om, om typ, alla... jag gick in och, alltså jag tänkte på kontrasten med din fel, så att du alltså, vill så, knappt ens säga hej och välkomna. Nej Elsa fick ju göra det. Ja men exakt. <laughs> och att så här, du vill inte alls ha den där, alltså, det är klart att du älskade den kvällen, och ja, alla ja. verkligen liksom älskade dig och hypade dig hela kvällen och det kändes förmodligen fantastiskt men, men det vore sjukt om vi alla bara så här, tvingade dig att vara ja, så här, gå ja. upp på en scen och, och vara en påfågel Nej. Alltså Det vore ju helt sjukt, precis som det skulle vara konstigt om folk försöker få mig att inte, ja, inte vara det. Var, exakt, ja. exakt. Men det är så himla fint att, så här, att man bara får vara som man är. Exakt. Och fint, och fint. det känns också som att vi är i ett sammanhang ja. där alla tillåts vara som de är. Exakt. Och det är så jävla Eh, bläst Där är det. Man är bläst och det är väldigt fint faktiskt. Mm. Men eh, hejdå till dina 80 följare då som avföljde dig. Ja. Det kunde de inte ta. Ja. Men vet du, nu när det här avsnittet släpps så, så fyller jag ju faktiskt år. 35. Ja. Imorgon fyller du! Ja. Alltså idag. idag. Tisdag. Ja. Tisdag den 5 april alla! 35, otrolig ålder eller? Uh. Ja. Är du nervös? Nej. Känns det jobbigt? Nej. Känns det känns lite inte. jobbigt för mig att du blir 35. Varför? Jag vet inte. Alltså det är typ som att jag bara, jag kan fortfarande liksom inte släppa, jag vet att du och Elsa älskar att bli äldre, och jag älskar det mer än vad jag har gjort innan. Men det är som att jag fortfarande har svårt att släppa den här typ förutbestämda bilden av 30 plus. Jo. Förstår du? Även ja. om alltså så här jag har liksom jag har svårt att så här, skaka av mig den. Så att så här, det blir ändå så att jag bara uff. Alltså jag har det ju i bakhuvudet såklart men jag försöker att inte gå in för det är inget jag kan kontrollera. Jag kan inte kontrollera att jag, jag kan inte stoppa mitt åldrande. Nej. Men jag tänkte på det när jag la upp, ja eh, oh, det var i lördag så la jag upp en, en bild typ och så skrev jag typ så här, oh, jag är så, eh, jag la upp någonting whatever i helgen och skrev att jag eh, ser fram emot att fylla 35 otroliga år eller något mm. sånt där var på någon följare skrev Åh, jag önskar jag kunde känna som du, jag fyller också snart 35 och min kille och jag har det jättedåligt och vi är väl på väg att göra slut och jag inser att jag kommer bli helt barnlös och mitt liv kommer gå åt helvete och jag kommer aldrig träffa någon igen. Mm. Och jag Och jag fattar att den här människan inte... Eller vet du, jag fattar faktiskt inte varför hon skrev det till mig. Alltså för jag kände verkligen så här tack för din ångest som du lämnar över på mig som mm. jag ju också har i bakhuvudet. Det är inte som att jag bara känner att det är fantastiskt att mm. vara 35 och singel och inte veta om jag kommer få barn, vilket jag vill. Mm. Det är inte som att det är en fantastisk känsla. Nej. Och det var bara så, jag tycker det är så himla gränslöst ibland hur folk lämpar över sin ja. skit, alltså främlingar. Ja, ja. Det är ju inte, alltså det är en annan grej om en kompis ja, ja. pratade med mig, men De det var är så det så jag. speciellt med en, med, med en följare som bara, ja. vet, alltså, jag var bara så att Ja, jag känner ja. också de här känslorna. Men man kan, jag försöker verkligen, för du frågade mig om jag tycker det känns känslojobbigt, ja. alltså jag försöker verkligen bara fokusera på det som är nice med ja. att bli äldre, för att annars blir det för mörkt typ. Ja ja, men för att jag kan också samtidigt när jag går in i det känna så här, men okej okay, om jag ska dissekera hela den grejen och vara så här... Men hade jag velat ha det på något, alltså hade det kunnat vara på något annat sätt? Hade jag kunnat vara på den platsen i livet någon annan gång? Eller tidigare liksom? Nej det hade jag inte för att så här, det, det var alltså så här, livet är ju alltid tvunget att ha sin gång, även för dig och för mig. Men att så här, alltså den platsen jag är på idag, jag känner, så här, jag känner mig tryggare än vad jag någonsin har gjort, jag känner mig så här, lugnare och bla, alla de här grejerna. De hade jag ju inte kunnat känna vid 27, Nej. därför att då var mitt liv, alltså så här, då hade de sakerna in, som behövde hända inte ännu hänt för ja. att jag skulle hamna på den platsen jag är på idag. Så, att det, är så här, det är fortfarande så här att man, man måste, eller jag, man, jag måste ständigt så här påminna mig själv om det, att så här, du är precis där du ska vara. Ja. Och du vet om det, för att jag vet det någonstans i min liksom mage. Mm, men att det finns fortfarande så här den här förkalkulerade bilden som vi alla växer upp med och målar upp för oss själva. Den är så himla, den ligger ändå där och pokar och bara “men hallå du, du är misslyckad”. Mm. Ja, jag också de känslorna där inne. Det har jag ju. Den här veckan så är vi sponsrade av RFSU mm. och deras ägglossningstest och graviditetstest. Mm som jag faktiskt tog en gång och plussade. Mm. För, vad kan det vara, två år sedan. Mm. Det var en chock. Ja, det var ja. inte riktigt alltså det var inte planerat, planerat. För vi tog inte sådana här ägglossningstester och så. Men det var inte heller att vi tänkte så såhär, alltså att jag ville ta bort det. Utan det var, nu kör vi. Ja. Så att det var eh, blandat skratt, gråt, nervositet, fniss. Måste jag säga. Ja. Men det var ju inte riktigt i, en, du var ju inte riktigt i ett stadie då där du hade planerat in att skaffa barn Nej. direkt. Nej, så det vart ju såklart som en chock men ändå en väldigt glad nyhet. Mm. Mm. Sen har jag ju plussat andra gånger där vi inte har tyckt att det vart en glad nyhet. Mm. Mm. Så verkligen olika känslor. Verkligen. Alltså det är ju inte bara så enkelt att varje mm. gång man plussar så är det glatt. Nej. RFSUs graviditetstester och ägglossningstest finns för den som vill testa sig ofta eller veta tidigt eller ja, hålla koll på sin ägglossning helt enkelt. Och finns att köpa på de flesta apotek och i livsmedelsbutiker. Och varje gång man köper ett test från RFSU så stödjer man också kampen för sexuella mänskliga rättigheter världen över. Mm. Ja, jättebra. Bra. Tack RFSU. Jag sitter ju liksom, oj. Börja på en nu ledsen älskling? Det är som att jag typ såhär... Nej. Jag har hållit ihop hela... Jag pratar om festen med? jag har suttit med gråten i halsen. Ja. Ja. Jag vet inte riktigt hur jag ska prata om det här för att jag har inte delat jättemycket av den här relationen i den här podden. Nej. Um, jag tror ändå folk har fattat när men vi har absolut. skämtat om att göra kött och sånt. Jo, jag har ju pratat om att det är någon som jag tycker om och, och hit och dit, som jag träffar, jag är en koala och allt vad jag har ja. pratat om. Um, men... Det är... Vi, alltså den här personen och jag har kom, Alltså kommer han jättenära jättesnabbt uh. Och det liksom var väldigt intensivt Och för, från mitt håll så var det liksom Jag hade en tydlig agenda, det var tydligt för mig Att jag var intresserad av honom mm. Och ville liksom någonting mer än att skaffa en ny kompis yeah. Men ähm, Ja, vi var på olika platser och ville mm. olika saker och har sett olika på den här relationen. Mm. Och det är inte att vi inte har pratat om, om det, alltså jag har ju också sagt i den här podden att för första gången i mitt liv så eh, gick jag in i någonting och väldigt tidigt sa eh, jag tycker om dig och, mm. och, och, och liksom var väldigt sårbar eh, och fick absolut inte det svar jag kanske ville men har liksom, ja men jag har gjort många saker annorlunda än vad jag gjort tidigare i livet. verkligen Och det är jag liksom nu idag liksom stolt över att jag mm. har varit varit ärlig. Mm. Eh, dock har jag inte lyckats eh, mm, sätta gränser och... Eh, eller Fast väl... ändå mer än vad du har gjort innan? Kanske. Tack. Men nu när jag sitter här och är liksom... Älskling. Nu när jag sitter här och är skitledsen igen. För det är inte första gången som vi bryter upp. Och då har ni liksom innan behövt göra det för att ni har liksom landat i att såhär, okej okay, vi är inte på samma plats. Men sen, men, har olika en, saker. Ja, men sen har ni ändå inte riktigt kunnat Men det har liksom kunnat... alltid, alltid glidit tillbaka till varandra För att liksom vi är två personer som älskar varandra på olika sätt ja. Men på något sätt behöver vi varandra men vi vill olika saker fortfarande Ja, och då går det ju typ inte Nej, och nu sitter jag här igen och är ledsen och det är som att för varje gång blir det ju värre Ja För tid också, alltså man investerar mer och jag, jag känner mig väldigt liksom besviken på mig själv. Men det ska du inte göra Cassandra. Jag kan liksom inte låta bli att vara det. Fast... Varför är du besviken på dig själv då? För att jag önskar att jag hade kunnat vara så pass stark, nu. jag är så quote, tecken ah. Att jag liksom skulle klara av att säga bryta redan första gången ah. vi försökte avsluta. Att jag liksom Hela den här, jag har pratat om det flera gånger, att jag har så svårt för uppbrott och liksom mm. den här känslan att liksom är övergiven. Att jag liksom Det är som att jag senaste månaden har den här relationen, har jag levt liksom som i en, ett luftslott. Där jag har liksom tänkt att så här. Jag har vetat hela tiden att vi vill olika saker, ja. men jag har liksom hellre varit i förnekelsen. Ja, alltså ja. Låtsats att, att vi är kära i varandra. Än ja. eh, at att, en att liksom acceptera att det inte är så ja. och gå vidare. Mm. Eh, så jag liksom bestämde mig för på något sätt att så här, jag, nu kommer inte jag prata mer om vad jag känner. Nej eller inte liksom gå in i det här samtalet om vad vi håller på med utan mm. jag ska bara typ köra på. Ja. Och såklart med förhoppning att så här, han, han kommer ju fatta. Ja han kommer att ändra han ler sig. Att han är Han måste vara det för jag känner ju att han är det. Ja. Men det är så sjukt att, alltså för mig är det fortfarande sjukt att man kan känna så olika. Ja. Alltså förlåt, men jag tycker, jag, alltså så här, det kanske är jättenaivt av mig att säga det, är, lilla, jag bryr mig inte. Alltså, Jag har liksom varit I light-versionen av dig din situation, och det tror jag alla har, men det, fortfarande det sjukaste, och även det sjukaste med detta är att så här, hur kan det vara så annorlunda? Hur kan, hur kan man investera så mycket tid och så mycket energi och så mycket att så här, han är där, han vill vara där, han hör av sig, allt det här, och så bara, men vad vill du då? Mm. Ja och det är det som blir så, alltså, så här jag, jag vet ju rent liksom logiskt sett att så här min sanning om mm. hur kärlek är och känns uh. och hur man beter sig när man är kär, det är uh. min yeah. sanning. Sen kan man ju såklart diskutera om det finns så här, universella mm. ting som sp språk och så, kärleksspråk och allt. Men det blir um, en kortslutning i mitt huvud för att jag, man utgår ju alltid från sig själv och för mig är det då så här, hur vår relation sett ut och hur, hur den har varit, um, för mig är det kärlek. Mm. Alltså jag skulle inte kunna um, göra det, vara i det som jag har varit i med honom um, utan att känna känslor. Nej. Och då blir det som att jag projicerar det och tänker att då måste det vara samma sak hos honom. Mm. Han måste ju känna kärlek. Yeah. Annars så kan inte, hur kan han ens vara här då? Ah. I det här. Och sen känner han väl någon form av, alltså jag, jag tvivlar inte på liksom att han inte bryr sig om mig eller att han inte liksom älskar mig eller whatever, men det är inte på samma sätt som mig. Och ja. Det är svårt att liksom Just nu känner jag liksom att jag är... Det var så länge sedan som jag tillät mig själv men också liksom släppte in något på det här mm. sättet i flera, flera år. Och det som är så sorgligt... Älskling. Det. Han är typ den första personen jag har träffat alltså på 15 år jag inte, som jag verkligen har känt inte att, att han älskar och accepterar mig exakt som jag är. Oh. Men liksom alla liksom sidor som jag skäms över också. Han har mm. fått se allt och han finns ändå kvar där. Mm. Han har aldrig liksom avvikit eller undvikit mig eller ghostat mig. Eller liksom, han har alltid funnits där. Och det är också därför jag har blivit så kär. Ja. För jag har känt att jag, att jag har kunnat vara mig själv, jag har mm. aldrig varit det jag har för någon. Jag har alltid låtsats vara något annat, jag har alltid varit i den här så här cool girl-rollen. Ah, du? Ah. Och nu har jag bara så här, varit så sårbar och han har stått kvar. Ah. Det är därför jag är extra ont på något sätt. Ja men såklart. Men, ja. Ah. Och nu, ja, har vi då brutit igen. Och jag hoppas att det är sista gången. Ja. För, att, alltså, det, för det, det är ju verkligen som du säger, att så här, alltså för dig är det liksom ett kvitto på att säga, men det är klart att han är kär. Men för alltså, men han, men för, för alla människor är det ju inte så. För att det kan, han kanske är kär i dig som en vän. Ja, exakt. Och, här, och han står kvar av den anledningen och vill ha det i sitt liv av den anledningen för att det är liksom så han opererar eller så han eh, känner kärlek eller tolkar känslor eller whatever. Och det blir så jävla kortslutning som du säger när när, det in, alltså så här, när allting du trodde var mm. vägen till en relation. Oh. För någon annan är bara så här, nej jag vill bara ha det i mitt liv. Oh. Och man bara, men hur är det möjligt? Det är svårt att liksom acceptera på något sätt att allt som jag har målat upp och känt här, inte var på riktigt hela vägen. Och ja... Uh, uh. Fast det var på riktigt, det var uh. det ju. Men bara, alltså. Det är väl slutresultatet som är diskussion, alltså så, här, var, vart ska vi? Det var väl där ni diffade? Uh. Vart är det här på väg? För jag menar, det är klart det är på riktigt. Ja. Det värsta är att jag känner att jag nu har fallit in i så här gamla mönster. Och som jag trodde att jag liksom inte hade kvar riktigt. Mm, vad är det då? Ja men det är ju den här ambivalensen liksom i att jag... Nej men jag blir så otroligt panikslagen. Mm. Så jag kan liksom inte... Jag kan liksom inte lägga band på mina, mina impulsiva reaktioner ja. Vilket gör att jag liksom säger saker som jag inte borde säga eller att jag, oh som jag har sagt att jag har svårt att låta, liksom, klarar inte av när någon går för att mm. Nu har vi skojat om att jag är en koala men då var det inte heller att han gick och att vi gjorde nej, slut nej, nej. men nu när vi liksom såg så avslutade så, alltså jag det tog ju timmar för mig att, ja. att liksom, <laughs> faktiskt stänga dörren och mm. säga hej då Det var en jättelång process. Och det... Är skämsigt som jag skäms liksom över att de sidorna kommer fram. För att det är, det är ju verkligen det här lilla barnet i mig ja. som är helt irrationellt. Och det är pinsamt att vara så himla, jag vet, jag vet inte använda ordet svag, men okontrollerad. Men jag tänker så här, alltså vi är människor och allt det som du känner är supernaturligt. Alltså jag vet inte om det är meningen att man ska vara så jävla kontrollerad alla gånger. Alltså jag tror kanske att så här, det, det enda som är är att Alltså i tidigare relationer, när, du, när det här lilla barnet har kommit fram och blivit helt panikslaget, då har du inte vetat om så här, vad är det här Nej. Förstår du? Och att du till 100% har agerat på det blint. Nu är det väl snarare så här det är ju inte, alltså, det är ett gammalt mönster. Men jag menar så här, ett uppbrott är inte nice. Och det är inte meningen att vi ska vara helt rationella i det. För alltså, så här, vi människor, vi är inga robotar. Vi måste få agera på ett sätt som är känslostyrt och skillnaden nu är ju att så här, du vet om att så här, varför reagerar jag, varför reagerar jag på, sättet, på det här sättet, det behöver inte betyda att du inte kommer reagera på det sättet, men du vet såhär, du kan tracea det du vet vad det här är för typ av mönster, du vet vad det här är för typ av sp alltså så här, vilket spår du så här hamnar i liksom rent känslomässigt. Ja. Och kan fortfarande ha kvar, för det är väl det man vill låta att man vill ha in den här dualiteten i ens huvud, att jag vet att logiskt sett borde jag göra X, Y, Z, men just i den här stunden kan jag inte det. Och jag kan, du kan fortfarande låta dig här. Alltså du blir irrationell och bla bla bla, men men för att de, de känslorna måste ju ut någonstans Ja, jag tror, jag tror bara att jag typ önskar att jag inte kanske uttryckte dem till honom, att jag kunde liksom låta de känslorna komma ut men att de kanske inte behöver landa där, att jag, alltså för det blir en så himla konstig situation där jag känner att då är det som att han ska ta ansvar för mina känslor, förstår du? Men det ska han mm, jag vet Alltså inte till syvende och sist, men ni måste alltså, i alla relationer som man är i, även i vänskapsrelationer, alltså, så måste man ju ta ansvar lite för varandras känslor. För att någonting som jag gör kommer ju make you feel some kind of way. Och vice versa. Jag säger inte att man ska ta ansvar till hundra procent, men jag säger att så här, man gör det. Och jag fattar att så här, i den här cool girl-bilden som vi alla har varit i, så är inte det, alltså så här, den typen av reaktion som du då hade är ju absolut inte cool girl. Nej. Men fan vad hälsosamt det är! Men då är det som att, jag tänkte verkligen för vi pratade om det ganska nyligen, om man ska vara cool girl eller inte och det tycker inte någon av oss här. Men lite! Kan man väl vara det? <laughs> Lite kan man väl få undan sig? Lite cool girl kan man väl ändå försöka vara. Alltså måste man, så... Okej, okay, fine. Men det är också så här, skulle du börja vara, alltså, så här, det skulle ju gå emot hela din person. Alltså du har ju känslorna upp i din liv hela tiden. Ja, och det är alltså... fitt jobbigt. Ja, men jag menar också till det bättre, liksom, jag menar så här. Den här påfågeln som dansade omkring i lördags, ja. det är ju samma person som reagerar på det här sättet när det är jobbiga känslor. Ja. Ja. Alltså jag tror liksom inte, alltså även om du kanske vill, jag tror liksom inte att så här, Alltså jag tror inte att det här hade kunnat att du hade kunnat reagera på något annat sätt. Nej. Jag tror bara att jag hade någon idé om att all terapi jag har gjort och mycket insikter jag har. och och det att det kanske inte skulle bryta ut i den här relationen. Att, att liksom så här, absolut liksom sårbarheten och allting ja. men kanske den här, den här panikslagna flickan kanske inte skulle eh, vara så närvarande som hon har varit. Ja. Men jag fattar men all terapi har ju istället gjort att du såhär, alltså det terapin har gjort är att så här, du vet var känslorna kommer ifrån och, men framförallt, så här, du vet ditt eget värde, du kommer inte vara kvar i den här relationen och det har du vetat om hela tiden. Därför att du vet vad du vill och var du är på väg Och även om du själv tycker att du borde ha satt gränser innan och bla bla bla, så har ju terapin gjort att så här, du, du kommer inte, alltså du är inte kvar i det. Nej. Och på många sätt har du också tagit upp de här samtalen med honom. Många, många, många fler gånger än vad du någonsin har gjort innan. Ja. Det är terapi. Ja det är sant. Men att sluta känna känslor, att sluta agera på känslor, alltså jag tror inte att det är meningen att vi någonsin ska göra det. Nej, jag, jag, jag har ju någon önskan om att någon gång i livet landa i någon slags skön balans mellan liksom logiskt rationellt tänkande och fortfarande vara den här stormiga känslopersonen. Ja. Men att jag skulle vilja ha någon lite mer balanserad jämvikt, kanske lite mer känslor än, än logik. Än logik. Men, det är så svårt liksom amen, att det är svårt att vara den här. Alltså, jag, jag tänkte verkligen på det. För han är ju tvärtom såklart. såklart. Han är ju mycket mer rationell och tänker. Alltså, han eller, ja, men han, han går inte på impulser som Nej. jag gör. Uh, och jag sa det, det, är så orättvist. Men jag menar han känner ju också att det verkar lyxigt att känna så mycket som jag gör. Och det finns väl en nackdel med allting. Alltså en mm. person som är helt liksom, rationellt styrd hela tiden. Det kanske är någonting man har försökt. Det är väl ett sätt att skydda sig själv också. Mm. Ehm, ja, ja. Slutligen vill jag bara säga att eh, även om jag är ledsen att det inte blev vad jag ville och så, så är jag väldigt... Eh, jag kan ändå typ känna en tacksamhet för mig själv och liksom ändå de, de förändringar jag har gjort här i den här relationen med, jämfört med tidigare relationer. Men också att jag kan känna så här att allt det som jag fick av honom och kände med honom och eh, upplevde är liksom lite som en, en försmak av vad jag hoppas att jag kommer exakt! få med någon som verkligen vill vara med ja! mig. Ja! Eh, och nu är jag ju ledsen för att det inte blev han. Ja, såklart. Men jag försöker verkligen landa i den känslan att så här, Det är exakt så här jag vill känna. Ja. Och det är alltså så här. och vet du, på ett sätt också så här Skönt att det blev han för han är snäll. Och det betyder ju att det finns ju någon ja. som kanske någon gång är den här snälla personen som, som bara inte viker undan och är rädd för mina känslor. Nej. Som tycker att det är fint att stanna kvar men som också säger till mig jag är jättekär i dig också och jag vill vara ja. med dig ja. och jag känner fortfarande att även fast jag är jätteledsen, jag förtjänar det och längtar ja. efter det. Ja. Här kommer veckans plåster och skavsår Okej, eh, mitt så den här veckan är att alltså, snart kommer jag behöva flytta ut hemifrån Elsa. Ja. Alltså, Känns det hemskt? Ja lite. Alltså jag har trivts som fisken i vattnet. Det har du. Det har jag. Alltså. Du kanske bara säljer lägenheten och flyttar in där. Flytta... <laughs> Stackars sam... Du kommer aldrig lämna dem. Sammy, mm. Alltså Stackarn. Men alltså det är så mysigt där hemma. Så hon är ju verkligen homemaker. Homemaker? Vad menas ja, men med du det? Men du vet, hon är så alltså, om en, en mysig person. Ja men, ja men också så typ. Men också jag tror att det är också för att hon, jag är så trygg runt henne så att det känns som att mamma kommer hem när hon kommer. Ja. Men det är också som, alltså, mysigt att vakna upp och se det folk där och så gör de något. Alltså det är så här: vi ska gå ut nu, vi kommer hem sen och köp toapapp. Alltså det är mysigt! Ja. När, är, när flyttar du ut då? Ja, men jag vet inte, men jag, alltså det, jag tror att det är ganska så. ja men, mer två veckor än fyra veckor. Ja. Alltså, för nu börjar liksom saker och ting komma, det börjar byggas, det är golvet, alltså det är så här nu. Ja men det, ja det kommer bli, jag tror att det kommer, jag kommer känna mig väldigt, det kommer kännas tomt tror jag. Mm. Och så kommer jag känna att min lägenhet är en skokartong, men samma. Ehm, plåster, mm. ehm, det är, är att jag och Elsa har börjat äta knäckemacka med smör, philadelphiaost och tomat. Smör och philadelphiaost? Ja. Mm. Också så att båda skämdes lite första gången vi skulle göra det här. Att Elsa tittade <laughs> på mig och bara, ehm, man ska väl inte, skulle man ha smör? Jag bara, givetvis har man smör. Hon bara, åh gud vad gott. Hon bara, ja jag har också alltid det. Men folk tycker jag är så psykisk. Jag bara, nej. Du ska ha smör och philadelphiaost. Mm. Och alltså så skär hon tunna, tunna, alltså hon skär så tunna tomater. Inget salt eller? Hon har ju på en massa uh. kladder. Hon, alltså hon tvingade ju på mig en av hennes då. Jag har pyttelite salt bara men inte alltid. Men hon har då salt, nej örtsalt. Mm, klassiskt. Eh, alltid. Örtsalt, tajin och peppar tror jag till och med. Uh. Tvingade mig att äta en sån. Alltså det var inte äckligt men jag föredrar dem helt neutrala. Såklart. Ja. Uh, mitt skavsår är... <snar> det här är då till Hanna MV Oj, oj, oj. Det är då fiskar, Hanna, som firar sin födelsedag i Aries season. Okej, okay, och då ska det sägas att fisk, alltså de som fyller år i fiskens stjärntecken kommer direkt innan värduren Exakt, det är tecknet ah, innan. innan. Hon fyller ju liksom i februari. Ja, ah, i mitten på februari någon gång. Hon ja. valde att fira liksom nu i slutet av 18. mars för att hon har haft massa grejer att göra och, Men liksom och så. Men liksom, tar över eran airy season. Grejen med airy season som vi är i nu, alltså vädersäsongen, är ju att, alltså det är ju den tiden på året då flest personer fyller år. Våren. Är det så? Ja, absolut. Aha. Även maj. Men april, alltså det är sinnes. Och då känner jag, det är magstarkt att, <laughs> att kliva in i den här födelse, liksom, födelsedagstäta säsongen och, och, ta, och liksom ta, gå in där. Och ta över. Och det blev ju jobbigt då för då hade hon sin fest en helg, sen Julian som är vädur, så han, ja, så han, var tillåten. han får vara där. Och sen var min fest nummer tre. Ah. Och då blev jag så här ni bränner ut alla. Ja, ah, och hon är inte ens i säsongen, Exakt. så hon hijackar. hon gick in i fel säsong. Jag tycker inte heller att, alltså så här, jag tycker också det är lite weird, alltså bortsett från henne, jag skulle aldrig fira min födelsedag i maj. Antingen firar man när man fyller eller så firar man inte. Punkt. Ja, ah, gud det här kommer ju bli ett privat Och det är regeln regel, tycker jag, eh, som alla borde följa. Alltså det finns en anledning till att vi har delat upp livet i månader och stjärntecken och allting. Man ska hålla sig inom sin grupp, man ska inte hålla på på. Håll inte och på. Hålla på. Ja? ja men Hanna där fick du lite en liten känga som vanligt. Mm. Mitt plåster är att förra veckan då när jag var, jag var på Ibiza, jag kanske inte ens sa i podden jag var där med Ellos och jobbade som modell mm. och var där måndag och fredag och var, ja men nydumpad säger jag, men vi var ju allihop Men jo, vi är ju ja. slut men la la la, la, la. Um, Jag var så ledsen, jag åkte liksom dit, alltså jag gick rakt ut från vårat bryt, alltså våran, vårat avbrott till flygplatsen mer eller mindre. Men typ lite bra Det är det som är mitt plåster. Alltså att jag ändå kände liksom den här veckan att det är klart att jag hade bryt, alltså jag grät och jag hade ångest och jag var ledsen och jag satt och tänkte på honom. Men det var mycket tid där jag också kunde ha kul, mm. där jag också var upptagen, där jag behövde liksom Alltså ska du vara modell, ska jag stå där och vara en zombie? Nej, alltså, jag Nej. behövde leverera, jag ska vara glad, jag ska vara härlig, jag ska studsa runt på stranden i badkläder och, och vara glättig och härlig, ja. och, och det var bra! Mm. Det var jättebra! Men också att försvinna, Exakt. alltså du Lämna är inte stan. i din lägenhet, du Exakt. kan inte, alltså, så här, utan att du bara kastas in i ett helt. jag tror så jävla Och Också en annan grej som jag tänkte på, det var att, så här, bra att det här hände i anslutning till att du, alltså i uppbyggnaden av festen. För att då var det så här det var mycket annat att fokusera på, och såhär Ska du påfågla dig en hel kväll, ja men då behöver du torka tårarna lilla gumman. Exakt. Men jag hade ju önskat att brytet var efter min födelsedag. Men nu är det som det är. Men i alla fall, plåster är att resa bort när man är ledsen. Ja. Tack för att ni har lyssnat den här veckan. Ja, vi älskar er. Och följ oss på Instagram, det ska vara podcast. Så hörs vi på fredag. Puss! Puss. ACAST powers the world's best podcasts. Here's a show that we recommend. GM, I'm Dan Roberts. And I'm Jeff Roberts. And this is GM, GM from DeCrypt. Decrypt. This podcast is a conversation, one each episode with the biggest names in crypto. And you're definitely going to want to hear what they have to say. But Jeff, what are we going to ask them about? Well, Dan, I thought we could start with NFTs. Oh, yeah, NFTs. I heard NFTs are DOA. Or maybe they're just MIA. But yeah, and what about the battle between BTC and ETH? <laughs> well, was that too many acronyms for one trailer? Don't worry. We'll talk through all this and more on our new show, GM from Decrypt. You can find us on Apple, Spotify, or wherever you get your podcasts. Subscribe now so you don't miss a single one. GM. GM. ACAST helps creators launch, grow, and monetize their podcasts everywhere. ACAST.com.